Ja. Ja. Oj, ja. Ja. Jaha, nej men då. Eller då så serre. Ja. Då så serre. Ja, det kan man fan med säga alltså. Diverse tekniska utmaningar. Ja, det där är ju som det är nu med allehanda teknik och 10 days of darkness och allt vad man kan säga. Mm. Ja, det är inte tokigt alltså. Det är nästan tokigt. Det är inte riktigt tokigt här, men vi är på väg. Nej, men det är bra mycket mindre tokigt än vad det har varit. Det är ganska så klart nu. Det är ganska snäva cirklar. Och jag fick upp ett minne där från... Ja, det var en massa år sedan alltså. Och på en ännu äldre bild då på... av katolska biskopar som gör så här nazisthälsning. Och nazister är ju lite i ropet nu av någon anledning. Någon anledning så är det så bra. Ja, men precis alltså. Och det är för att ära Hitler då. Det är ju det är aktuellt ämne nu när Donald Trump är Hitler. Ja. Ja. Och jag tycker det är smått fantastiskt att han blir kallad för Hitler och sen dagen efter typ ja. Så drar han ett stort jävla möte i Madison Square Garden. Ja, det precis som nazisterna gjorde. Ja. 39 var det. Mm. 39. Ja. Men jag vet inte, det var bara otur helt enkelt. Jag kände inte till den där gamla nazisthistorien. Ja, det var så ja. Det var väl, jag tror det var i svenskan så stod det att han visste, jag vet inte om jag delade den, men vi får se. Ja, för det är oftast avslutningarna nu, de sista 3, 4, 5 raderna där som ja, verkar ja, så att säga destillatet eller kvintessansen, vilket man nu vill kalla det för. Mm. Om det någon gång har varit läge att läsa två artiklar bakifrån så är det nu. Ja, det kan man säga. Mm. Idag kom inte Alex Schulman med för han tyckte väl i, ja. Vad gnällde han om det då? Ja, nej, det var ju Halloween då. Och han tyckte ju liksom att det var ju var väl dags att stryka det där då. För det var ju då lite kontextuellt formulerat då. Men han tyckte ju, var ingen stor beundrare av det där på något vis. Så det må ju vara så. Och jag är inte heller särskilt förtjust det där. Och ja. Nej, alltså dags att stryka den. Jag förstår inte ens varför den kom hit. För så jävla gammal är den. Det fanns inget Halloween i år lite. Nej. Ja, inte på det sättet som är nu. Liksom. Nej. Konstruktionsekonomi. Till exempel, ja. Det är en del av det. Till exempel. Du, det är den 28 oktober 2024. Och vet du fan, det är en ny vecka. Det är helt otroligt alltså. Vad tiden går. Det kan man säga. Och nya veckor börjar med måndagar. Och måndagar innehåller måndags. Så ja. Det är sen gammalt. Det är sen gammalt. Ja, det börjar ju bli en stund här nu alltså. Ja. I fåtöljen. Faktiskt. Jag vet inte vad man ska säga riktigt. Ja, det är jävla mycket som... Man undrar ju liksom hur det kommer sig att det träffar så jävla väl hela tiden nu. Tur. Ja, precis. Ja. Exakt. Tur och lite slump. Nej, ingen slump. För tur är när omständigheter kommer till förberedelse. Det, någon slump är det nog inte. Nej, jag var tvungen att lägga det i slumpen eftersom du höll med om att det var tur. Ja, precis. Ja, det är ju speciellt här och tiderna är speciella. ÖB Claesson, han pratar 3-årsperspektiv i militära sammanhang. Och jag såg den, jag delade den där SVT, men jag delade bara texten, det står i texten också. Vi kommer till den. Och just de här 3 åren där,
Fan vet alltså, om inte jag känner igen dem där någonstans. Det är något krig liksom. Och jag tror det börjar då själva det här kriget på något vis. Att man skrämmer skiten ur svenskarna som ger sig direkt då. Och samtidigt så har vi avtalat till oss en förmånlig assistans om vi bara ber om det tillräckligt snällt alltså. Mm. Artigt och belevat. Ja, lite så va. Faktiskt, ja. Och jag vet att det finns en roman, serie, ett par romaner som handlar om det där, i alla fall en vet jag som handlar om det där. Och den är skriven av Lars Wilde, den Cornucopia Cornu alltså. Ja, och där finns det något sånt där, något skärvent vill jag påminna mig. Ja, jo, det, så är det ju. Ja. Ändå alltså, jag vet inte, det är ju länge sedan som det där diskuterades första gången. Ja, det kan man säga. Och det ser väl ut som att vi måste nog hålla, eller Sverige måste tvingas hålla befolkningen lite på sträckbänken. Det kommer nog inte fungera liksom att bara byta system utan att byta mindset. Är vi kärnan så är vi ju här. Ja, men så är det väl va? Ja. Och det här med att man, det är mycket tjafs om det här nu med Marjorie Taylor Greene till exempel, om det här med att BRICS kommer att överge dollarn som världshandelsvaluta. Men inte utgör inte stommen alltså i som handelsvaluta i den internationella clearingen. Men jag tror liksom inte de är övergiven i betydelsen av att nu jävla smäller den där min crash i dollarn bara. Det tror jag inte. Nej, för det är ingen som är riktigt bekänt av utan det måste ju landa i den mylla som faktiskt existerar också. Och det är klart att det är inte så svårt att räkna ut att om man så går från en unipolär hegemoni till en multipolär. Ja, då är det ju vad det är liksom. Det kan man säga. Det är ett kliv för den enskilda individen många gånger. Eller så kan man ju säga, och jag tror någonstans att man måste ju förstå att BRICS måste ju vara på plats och på rull innan man kan skrota Federal Reserve New York. Det är ju dumt att skrota saker innan du har något nytt på plats som du kan gå över till. Då blir ja. Det fan bara kaos för elände. Ja. Och det finns ju sådana lagstiftningar och sådana här grejer som är avpassade för massa olika saker och det här med att nazisterna kommer upp och Svenska Dagbladet idag är väl så att säga rätt så välfylld med familjen Wallenberg skulle man väl kunna säga om man är återhållsam alltså. Jag har som sagt inte ens bläddrat igenom min sida på Facebook. Nej, det där är jättespeciellt nu alltså. Och kopplingarna till nazisterna, familjen Wallenberg, ja, man kan ju säga det är ju ingenting, det är så Jimmie Åkesson, han bjöd visserligen in en nazistledare där 98 eller vad, han Geller Tammas där så, som skriver om det idag i Dagens Nyheter, det visste inte jag om faktiskt. Och det måste jag ju säga var liksom, det hade inte jag en aning om att han hade gjort. Jag vet inte ens vad den här liran är som man har bjudit in. Jag har aldrig hört namnet. Nej, men det står i artikeln alltså. Från den här DN-artikeln alltså. Som... Jag vet inte ens vilket grej du är på. Nej, men i alla fall då. Så det är lite svårt så där på något sätt. Och den här Joe Rogan-intervjun alltså. Det måste man ju säga, det var väldigt, väldigt annorlunda. Och han pratade ju väldigt mycket om tariffer också. Oh, ja. I den. Mm-hmm. Ja. Och kineserna börjar sätta tariffer också nu. Det är ju, ja. Ja. Tänker jag så här. Ja. Men... Vi kan tariffa oss ur det här kanske. Ja, kanske det.
Vi ska nog inte ha enskilt kontrollerad räntebelastad skuld som ja, det så att säga substantiella värdet då i valutan, utan det måste finnas någon form av myntfot, vad du kan tänkas bestå av för blandning av komponenter, men det kan man ju så att säga mäta utifrån vad befolkningen i övrigt är mogen för, alltså. Faktiskt, men först som sist som alltid så det allra varmaste av tack för att ni utgör den förändring som vi vill se i vår omvärld och genom att utgöra den helt enkelt. Och det allra varmaste av tack även då för gåvor på Swish och på Patreon, för att ni fördjupar på karlnorberg.se och att ni hakar på Telegramtjänsten. Tack så gärna. Ja, och ja, vi kör väl, börjar väl traska på i ullstrumporna och se om vi hur långt vi hinner helt enkelt. Du ska inte börja den, menar du? Nej. Zelensky gav ju en intervju till Times of India där han uppgav att fredssamtal med Ryssland kunde hållas i Indien. Och det här är ju lite märkligt därför när andra moder är, och han är ju kompis med Vladimir Putin, det är ju uppenbart alltså. Och han, ja. Och han har ju allt bättre relation med Xi också. Ja. Och slut ju fred nu liksom i gränsområdet. Ja, just det. Och dessutom var det väl så att när Donald Trump var i Indien så var det lite party, va? Det kan man säga, då. Ja. Det var inte mindre party än när han var i Saudiarabien. Nej, men lite så kanske. Lite så. Ja, men sådär alltså. Ja. Och Sälleskrälle då, han gick kategoriskt ut mot konfliktens frysning alltså. Han pratade nonsens om att BRICS-toppmötet misslyckades. Det fanns utrymme för sådana uttalanden, ja. Ja, och han vädjade om Modis hjälp. Och det fanns nästan ingen mening bakom flödet av känslohysteri, står det här. Och det är klart att det är en tråkig historia det där alltså. Känslohysteri. Ja, men sådär alltså. Finns det något annat än känslohysteri egentligen, om det är hysteri? Utan känslor kan man inte vara hysterisk, väl? Det är helt jävla säkert. Man behöver ju inte vara hysterisk hela tiden bara för man råkar känslor. Ja. Det där är ju väldigt många saker som händer sådär. Och nu kommer den här miljörörelsen upp och det ser jättekonstigt ut, förstår du? Det är den här fantastiska Rockström alltså, som är i farten, Johan Rockström. Då vet vi att det är på riktigt. Då vet vi att det är på riktigt, ja, precis. Och jag gör en kort ingress på den, jag skriver ju farväl, .. Och i ett öppet brev skriver 48 forskare till Nordens regeringar att risken för att Golfströmmen kollapsar kraftigt har underskattats. Och att vår del av världen kan stå inför en klimatkatastrof om det värsta händer. Ja, vad nu det är, det vet vi inte riktigt. Men i alla fall, det är anmärkningsvärt att politiska ledare i Skandinavien inte tar detta på allvar, säger professor Johan Rockström. Kanske man ska tänka på, vad gör resten av världens ledare då i det sammanhanget? Det är anmärkningsvärt att någon har tagit det här på allvar överhuvudtaget. Det kan man säga, det kan man säga. Inte minst när det gäller den här jävla... Ja. Men med det sagt, så jag vet inte, han kanske spelar en roll i det här också, så han kanske, ja. Det kanske han gör, ja. Spelar en roll gör han i alla fall, spelar roll gör han ju så alltså, men jag fattar vad du menar. En av de få platserna på jorden som inte har värmts upp de senaste decennierna ligger i havet strax söder om Grönlands södra spets. Platsen som kallas The Cold Blob har istället blivit markant svalare. Förklaringen finns framför allt i att ofattbara mängder smältvatten från Grönlandsisen har runnit ut i havet. I genomsnitt med runt 7 miljarder badkar om dagen. Nu riskerar allt det här smältvattnet att störa ett av de stora cirkulationssystemen i världsstaven. Det som kallas AMOC, A-M-O-C, Atlantic Meridional Overturning Circulation, där Golfströmmen är en del.
systemet är känsligare än många förstår om och har kollapsat ett antal gånger de senaste 100 000 åren. Men nu är inte jag med riktigt, vad menar han här nu? Hur, har den kollapsat fast inte människan har hållit på då, eller vadå? Ja, jag vet inte. Ja, det kanske står det, jag tycker. Ja, ja, jag vet inte. Johan Rockström, professor i jordsystemlära och föreståndare för klimatforskningsinstitutet Potsdam i Tyskland. Ja, där kan man ha konferens. Jag hoppas ju verkligen för hans skull att han är med på bollen i det här. Han ja, men det här är ju liksom... Ja. Han är nämligen en av huvudförfattarna till en sammanställning av de senaste årens viktigaste insikter inom klimatforskningen som publiceras på måndagen. Rapporten är ett medskick till förhandlarna vid klimatmötet COP29 som inleds den 11 november i Baku i Azerbaijan. Och en av de viktigaste insikterna rör just det här AMOC och Golfströmmen enligt sammanställningen. Men hur vet man vad det är, om den har gjort kollapsat många gånger förut, hur vet man vilken som är anledningen just nu då? Hade man mätt alla andra anledningar då också? Så allting som fanns och som kunde påverka, hade man mätt ut och då kunde man liksom kolla. Det är ju vetenskap. Ja. Det vet man ju. Det kan inte tänka man. Ja, precis. Det måste ju vara så då. Varenda jävla möjligt alternativ som existerar i universum har de tagit med i beräkningen. Ja, ja precis. Ja. Det är nästan kul. Ja, det är något som händer i haven just nu som vi inte kan förklara fullt ut. Uppvärmningen av ytvatten ökar och vi ser en inbromsning av värmeutbyte i Nordatlanten. Flera vetenskapliga publikationer visar att vi inte kan utesluta en kollaps, säger Rockström. Nej. Ja. Vad kan man utesluta? Jag vet inte. Det är därför jag frågar. Ja, det sistnämnda har också fått 48 klimatforskare, bland annat Rockis då, och den välkända klimatforskaren Michael Mann, att skriva ett öppet brev till Nordens regeringar inför Nordiska ministerrådet som inleds på måndagen i Reykjavik på Island. Grönlandsisen smälter snabbt, vilket kan störa strömsystemet om och där Golfströmmen är en del. Här kör klimatforskaren Steffen Olsen med hundspann över en bild då, alltså, i 2019. Men vi känner att det är brådskande och det uppmärksammar att uppmärksamma Nordiska ministerrådet på den allvarliga risken för en stor förändring i cirkulationen i Atlanten. Kan Sverige eller Norden då påverka det här i en sån utsträckning att det spelar någon roll överhuvudtaget, tror jag? Eller kommer alla andra titta på oss då och ja, nu gjorde de där kloka människorna det här igen. Ja, då är vi haka på i likadant, eller? Det är jag inte säker alltså. Nej, jag är lite osäker också. Faktiskt, alltså en serie vetenskapliga studier de senaste åren indikerar att risken hittills har varit gravt underskattad. En sån förändring i cirkulationen skulle vara förödande och få oåterkalleliga effekter. Särskilt för de nordiska länderna, men också för andra delar av världen. Jaha, alltså det är inte bara här alltså. Vad konstigt, det är nästan som allt sitter ihop på något sätt. Ja, men det är bara mest här skulle det bli då alltså. Ja, det är ju mest här naturligtvis, givetvis. Ja, Johan Rockström poängterar att sannolikheten för en kollaps av Golfströmmen de kommande decennierna fortfarande är liten dessutom. Jaha, men att det är riskabelt att enbart prata om sannolikhet alltså. Ja, ja, de andra forskarna säger inte att AMOC är på väg att kollapsa. Men vi ser... Okay. Ja, men vi intrycket hade jag faktiskt fram till hans ord. Ja, men vi säger att vi inte kan utesluta en kollaps. Säger han och fortsätter. Det är anmärkningsvärt att politiska ledare i Skandinavien inte tar detta på allvar. Det avgör om vi kan ha moderna välfärdsstater i Norden överhuvudtaget. Det kanske är bättre att vi inte har några människor. Moderna välfärdsstater i Norden. Jag vet fan alltså. Och om det finns forskning som säger att vi inte kan utesluta en kollaps till och med inom de närmsta 100 åren borde man göra allt för att undvika att det sker. Och frågan är, vad är det vi ska göra då? Mm.
Ger han något svar på det? Nej, jag vet inte. Jag förmodar att det ingår att vi ska husa in massa pengar. Det här ja, vi kommer till den här fina listan sen här längst ner. Mm. Underskattning av klimatförändringarnas konsekvenser går som en röd tråd genom rapporten om de viktigaste insikterna i klimatforskningen. En annan rör det som kallas extrema vattentemperaturen. Alltså kombinationen av extrem hetta och hög luftfuktighet som blir allt vanligare. Extrem våttemperatur är direkt livsfarlig även under korta perioder. Här pekar rapporten på det snabbt ökade behovet av beredskap och varningssystem inom de värst drabbade regionerna. Vad händer det där när det blir polskifte på jorden? Var 36 000 år. Okej. Rapporten lyfter också fram att minskade luftföroreningar visserligen gynnar människors hälsa, men att det också finns tecken på att det kan accelerera den globala uppvärmningen eftersom partiklar i atmosfären kan reflektera bort solljuset och, genom det som kallas global dimming. Ja. Okej, så vi ska börja förorena mer. Ja, men de vill ju ha lite geoengineering där. Mm. Ja, vi offrar miljön för att rädda klimatet. Ja, precis. Här har forskning på senare tid visat att de tuffare utsläppskrav på fraktfartyg som infördes 2020 kan ligga bakom en del av den senaste tiden extremt höga globala temperaturer. Alltså nu är inte mer riktigt så här. De tuffare utsläppskraven gjorde att det blir varmare. Ja, jag vet inte. Ja. De släpper ut så mycket skit alltså, så det var Så det kyler ner i jorden. Mm. Och tar vi bort nedskitningen så kokas vi till döds. Men den där lilla undersökningen de hade just gjort här förleden då, om 485 miljoner år eller sådär. Jag har inte varit så kallt på 485 miljoner år som det är nu. Rocky smittsalan, vet du. Ja. Det finns också ljudglimtar, förstår det här. Som att utvecklingen inom AI har potentialen att hjälpa världen bygga mer motståndskraftiga städer. Men den viktigaste slutsatsen i rapporten är enligt Rockis då dessvärre en annan. Forskningen visar entydigt att vi är på väg mot en klimatkatastrof. Ja. Mm. Entydigt också? Ja. Ja, jag går och hänger med det. Just nu följer vi en väg som på många sätt kommer att leda till ohanterliga klimatkonsekvenser, säger han. Och kommer en lista här, de 10 viktigaste insikterna inom klimatforskningen de senaste året. Det är 1. Utsläppen av växthusgaser, metan, har ökat kraftigt sedan 2006. Främst på grund av utvinning och användning av fossila bränslen. Hantering av avfall och jordbruk. Ja. Minskade luftföroreningar gynnar folkhälsan men ger också färre aerosoler som kan reflektera bort solljus, vilket snabbar på den globala uppvärmningen. Mm. 3. Mer och mer extremhetta gör mer av planeten obeboelig. 4. Klimatförändringarna ger hälsoskadliga effekter, särskilt på gravida kvinnor, ofödda barn och spädbarn. Till skillnad från livsmedelsindustrin och läkemedelsindustrin och allt annat industriellt på den här planeten. Ja. Man får inte vara så efterbliven, det borde vara olyckligt. Ja, förändringarna i havet får förödande effekter med risk för en kollaps av strömsystemet och där Golfströmmen är en del då. Ja, 6. Amazonas pressas närmare kritiska trösklar vilket ökar risken för storskalig kollaps av regnskogen till savann. Ja. Mm. Kritisk infrastruktur är allt mer sårbar för klimatförändringarnas effekter, bland annat på grund av extremväder. AI kan användas för att förbättra motståndskraften. Ja. 8. Ny forskning ökar kunskapen om hur man bygger städer som är motståndskraftiga mot klimateffekter. Mm. Ökade kunskap kanske, men vad hjälper det om människan inte kan kontrollera kunskapen utan blir kontrollerad av kunskapen. Mm.
Men kör på. 9. Geopolitiska spänningar samt sociala och miljömässiga effekter i fattiga länder riskerar att förvärras när efterfrågan på strategiska mineraler för klimatomställningen växer. 10. Upplevd rättvisa är nyckelfaktor för allmänhetens acceptans av klimatpolitiken. Ja, att ignorera medborgarnas oro ger bränsle till motstånd. Ja. Att ignorera solens påverkan på klimatet. 10 punkter. Ja. Men ingen sol. Nej, nej. Det är ju verkligen. Men solen är kanske inte så klimatpåverkande. Det kan vara så. Jävla mishmash. Det är alla det som ska visas förmodligen. Men ja, det är sagt, vi kan naturligtvis inte bära oss åt som natursvin som vi har gjort. Det är inte det man säger liksom, va? Men Rockström ska vi nog inte lita på de här frågorna. Nej. Det verkar dumt alltså rent ut. Ja, det gör det faktiskt. Direkt olämpligt nästan. Mm. Ja, han känns inte sådär jättetillförlitlig faktiskt. Nej. Nej. Den enda frågan är väl som sagt. Ja, och samarbete mellan Volvo och Daimler är klart. Alltså. Och det här var bara en TT-notis som skriver ju artiklarna i Svenska Dagbladet numera som direkta citat av nyhetsbyråerna. Och här är en artikel, eller ingen artikel. Men alltså här, samarbete presenteras redan i maj och handlar om att utveckla mjukvara för tunga fordon. Bolagen har nu undertecknandet bindande avtal, skriver man i pressmeddelandet. Bolagen förblir konkurrenter inom alla andra områden. Jaha. Ja. Men man undrar ju liksom det där med Daimler. Konkurrerande samarbete. Ja. Och det här med bolag och allt vad det är så liksom. Det är ju som att ställa ut någon form av juridiska målvakter för att ta smällar. Mm. Så slipper man. Ja, det verkar lite konstigt. Faktiskt. Jo, du. Ja. Egentligen inte. När man förstår syftet och grunderna bakom systemet att det är enskild vinstmaximering, då förstår man mycket annat också. Ja, det kan man ju säga. Faktiskt. Ja, jag tycker det är min erfarenhet. Ja, och i Omni så kommer det då naturligtvis som på beställning då på andra blanken då. Rekordhöga koldioxidhalter oroande för mänskligheten. Och, ja. Ja, nu får vi befolkningar från alla håll och kanter. Ja, du förstår att halterna av tillväxtgaser kom förra året upp i rekordnivåer. Halterna har inte varit så höga på minst 3 miljoner år. Oj! Ja, visst. Visar vädermeteorologiska organisationens VMO. Men då har de varit högre för 3 miljoner år sedan, eller? Ja. Någon gång. Var det människor då med? Ja. Ja, okej. Det var sådana, de från Geis i Göteborg. Nej, värsta sånt. Ja. Och det här är väldigt viktigt förstår du, alltså, för det här står det så här konstigt. Alltså. Ja, den här årsrapporten då enligt SVT är det här då. Enligt rapporten Greenhouse Gas Bulletin har halten tillväxtgas i atmosfären stigit snabbare än någon gång under mänsklighetens historia de senaste 2 årtiondena. Men ja. Det var bara en formulering som hette typikare. Ja, den har stigit 10%. Alltså, forskare ser nu att klimatförändringarna börjar förstärka sig själva. Klimatförändringarna leder till skogsbränder, torka och så vidare. Som i sin tur gör att det binds mindre koldioxid på land. Och ja, ett varmare hav suger upp mindre koldioxid. Alltså, jag vet inte, tycker det var lite, låter lite olika, olika håll hela tiden, jag fattar inte riktigt. De här återkopplingarna i klimatet är verkligen oroande för mänskligheten, säger Co Barrett, vice generalsekreterare för VMO till SVT Nyheter. Cool.
Barrett alltså. Ja. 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 Ja, nej, det blir klimatdöden för oss allihopa, det verkar. Ja, men lite grann va? Inte minst med tanke på att den där rörelsen... Jo, men det är ju, det är ju helt säkert att vi kommer dö med ett klimat. Ja, det kan vi nog fan utgå ifrån. Man kan väl säga så, har vi inget klimat, då lär vi garanterat du. Nej, men det kan man... morgon så finns det inget klimat. Klimat, nej. Och det är klimatförnekarnas fel som har gjort att klimatet har försvunnit. Det var inget roligt att vara klimat längre. Nej. Nej. Ja. Ja, det är ju lite som det är va. Och det, man kan ju dra det där vidare till gröna obligationer och här. Och ja, det är ju kopplat till ekonomi det där också. Konstigt. Ja, jättekonstigt. Men han fick ju fredspris i alla fall för det och han som sålde kol. Eller vad säger utsläppsrätterna, Al Gore där. Gore, ja, just det. Han som hade en stege för att visa på diagrammet hur jävla varmt det skulle bli för 15 år sedan. Ja. För convenient. Men vad hette det? Vadå? Convenient Truth eller någonting. Han gjorde ju en film. Den Al Gore. Ja, Michael Moore, ja. Nej, Al Gore. Al Gore, ja. Jag såg det, ja. Inconvenient Truth eller sån här fråga. Ja. Där kan du snacka om skrämselpropaganda när det gäller miljö. Och det lustiga med den är ju att de tidsangivelser han gav, de har vi ju passerat dem inte om. Ja. Ja. Det blir IG på befolkningen för att det här behöver komma upp nu faktiskt. Inte utan att det. Ja. Ja, 3 miljoner år och det är fortfarande mänsklighetens fel. Ja, det kan man ju säga. Ja, jag förut som man skuld så gör man. Ja, ja. Och så dök det upp en ny sån här bögpedo eller motsvarande då. Och Abercrombie and Fitch, eller Crombie och Fitch. Det är ju lite speciellt, som låter konstigt alltså. Faktiskt. Ja. Den dök upp i slutet på förra veckan. Mm. Och det gick väl dåligt för det här företaget då. Och ungarna tyckte inte det var så kul med de kläder de hade. Så det sket sig. Och sen dök det här upp ännu mer. Men jag fastnade lite på det med Fitch. Alltså Fitch Ratings tänkte jag på. Det är kreditvärderingsinstitut, Moody's och Standard & Poor's och sådär. Ja, och det är de som sätter då kreditratingen på bolag och så här. Mm. Och då, det i sin tur ligger till grund för finansieringsmöjligheterna. Och om du och jag var bankirer så skulle i alla fall jag säga så här, att vi gör så här, att vi tar kontroll över de här grejerna. Mm. Och så alla håller sig inom ramarna så det här inte börjar spåra på alla möjliga konstiga sätt va? Men annars, hur menar man att ha en bank och vara bankir? Nej, men lite så. Och det är klart att den där branschen är ju jätteviktig att man inte liksom släpper folk vind för våg, att de gör vad de själva tycker är rimligt och bäst. Det gäller väl andra branscher så som når ut till många människor. Ja, men jag tänkte mer på liksom, om man säger det här kreditvärderingsinstitutet, de ligger ju liksom som en, ja. Mm. Och det är tre, består av 3 stycken då. Mm. Mm, i grund och botten och alltså världsledande. Det är Fitch, det är Standard & Poor's och det är Moody's alltså. Mm. Och Fitch har man som de andra två har hört. Jo, och de är nationellt erkända då. Och statistiska sådana här kreditvärderingsorganisationen NRSRO då. Och de som ligger bakom det här är alltså US Security and Exchange Commission. Och ja, vad ska man säga? De igen, ja. Mm.
Ja, jag undrar om det här har varit planerat, ja. Nej, det gör du inte. Ja, vi vet inte. Man kan ju fråga, alltså, kan sånt här hända utan att det är planerat? Nej, det kan inte göra det. Jag har svårt att se. Nu tar vi några löjligt istället. För de brukar skruva. Ja, det är TT som rapporterar igen här, alltså. Och det har sjunkit en böt i Göteborg. Det är det, ja. Ja. Och det drömbarnas kaj, eller? Ja, vad sa du? Ja, det finns ju drömbarnas kaj i Göteborg. Jag vet inte om det är någon som... Nej, jag... nej, det vet inte jag, alltså. Ja, nej. Och ja, de är på plats med en omfattande insats. Och det är en båt på cirka 25 meter som ligger på botten vid sin kajplats. Det är bara hytten som är ovanför ytan, säger Johan Karlsson, larm- och ledningsoperatör i räddningstjänsten. Nu är vi där för att undersöka om det finns något läckage från båten. Enligt Göteborgsposten så var först med nyheten larmades räddningstjänsten strax före 07. Och den här är publicerad 07.15, så de gick undan, alltså. Det var ju konstigt. Och det är en gammal trolare. Ja, det ser lite ut så. Ja, jag misstänker att det är en gammal trolare. Svårt att säga. Hon ligger som sagt på ganska mycket under vatten. Ja, inga personer ska ha befunnit sig ombord emellertid. Alltså, men varför har den här sjunkit? Det är fortfarande oklart. Det kan finnas många olika förklaringar, men i nuläget så vet vi inte, säger Johan Karlsson. Jag vet varför den har sjunkit. Det är för att det kom in vatten i den. Ja. Ja, de menar nog att de inte vet hur vattnet kom in i den. Ja, eller varför kom in vattnet kom in. Ja. Ja. Och Ian säger att det är klimatförändringarna. Havet stiger så båtarna sjunker. Ja. Exakt, så är det faktiskt. Ja. Det är inte båtarna som sjunker, det är hoppen som stiger. Ja, lite halvkomiskt. Så är det en lång artikel, den här är lite speciell där, alltså. Okända järnbristen vanligare än befarat här, och det är jätte... Ja, man har missat något sådär, förstår du. Jättemärkligt det där. Och järnbristen är den vanligaste näringsbristen i västvärlden och drabbar oftast barn och gravida som kvinnor i fertil ålder som förlorar blod genom menstruation. Till riskgruppen hör också veganer, blodgivare och människor som lider av hjärt- och njursjukdomar. Blodgivare rätt då bara. Är man blodgivare så har man eventuellt järnbrist. Övrigt spelar inget. Ja. Och nu visar en studie gjord av ett internationellt forskarlag och som publicerats i JAMA Network Open att problemet med funktionell järnbrist är vanligare än man har trott då. Och det där, och sen orerar man lite kring, eller resonerar man lite kring det här då. Och man, här är en sån som vi då, alltså funktionell järnbrist är alltså inte faktiskt järnbrist, det har ingen med järnintaget att göra, och vi har därför inte inkluderat det här i materialet till NNR, de nya nordiska näringsrekommendationerna. Ja, av någon anledning så verkar det precis som att man kommer med nya sådana. Det kanske har att göra med livsmedelsindustrin och såna grejer. Det skulle kunna vara så faktiskt. Kanske. Ja, precis. Jag säger som Rockström, man kan nog inte utesluta det. Nej. Ja. Trötthet, energibrist, koncentrationssvårigheter är vanliga symptom vid funktionell järnbrist, alltså. Det är ju lite lustigt, alltså. Och funktionell järnbrist beror alltså på att järn blir inlåst i järnförråden och inte kan utnyttjas av vävnaden, vilket nästan alltid beror på en inflammation i kroppen som kan vara låggradig, fortsätter Magnus Domelöf här. Och reumatism och fetma är två sådana grejer som kan ligga till grund för det här. Och en annan sak som visar då sig att ha med saken att göra, det är då, ja, sån här, alltså, konditionsidrott. Jättekonstigt. Det verkar väldigt, väldigt märkligt det här, alltså. Jättekonstigt.
Jag har inte läst att med kondition och järn och blod det går ihop liksom. Ja, men det verkar på något vis alltså, som att den här konditionsträningen skapar någon form av inflammationsliknande tillstånd i kroppen som gör att... Jättekonstigt. Men det finns ju andra sätt också man kan få sådana här låginflammationer tydligen. Ja, vänta, nu hör jag något där. Ja, det är inte jag. Hör du något? Nej. Ja. Både intervallträning och kontinuerlig träning ökar nivåerna av hepcidin till 6 timmar efter upp till 6 timmar efter passet. Ja. Du, jag måste gå och kolla vad fan det är. Det är för en sekund bara. Jag tror jag vet vad det är. Okej, jag hör faktiskt ingenting. Helvete vilken lång artikel. Ja, men det var grejen med den där artikeln. Det är ju det att helt plötsligt är inte det här hurtbullandet. Det verkar inte vara grejen alltså. Och sen står på slutet så här alltså. Det står så här. Studier visar att både intervallträning och så vidare och så där. Och långa, hypotetiskt kan man tänka sig att långa perioder med upprepade intensiva pass kan ge totalt långa perioder med höga nivåer av hepcidin. Alltså, vilket i så fall skulle kunna vara en riskfaktor för försämrat hjärnupptag. Även vid styrketräning. Jag tror det är så här, så. Jag tror det har väldigt mycket med slaglängder i musklerna att göra och det där inflammationstillståndet. Det vill säga att, ja... Man blir helt enkelt fullsketen med metaboliter helt enkelt. Och det blir liksom sur miljö som i sin tur kan uttryckas som en form av inflammationstillstånd. Låter man bara gå tillräckligt länge och bli tillräckligt sur miljö så är det det. Och låter man det vara fortfarande, ja då blir det kroniskt. Ja, man kan ju tänka sig att, alltså... Hur svårt, om man nu har satt sig in lite i de här grejerna, hur svårt är det här att räkna ut egentligen? Och det är inget svårt alls att räkna ut. Och därför kan man säga så här att det känns ju lite som, varför har de undanhållit det här, tror jag? Är det den falska solidaritetens altare som är farlig? Nej. Fabian Taube, han varnar för att särskilt det är uthållighetsidrottare på elitnivå som ser en fördel i att samtidigt hålla vikten nere, löper särskilt stor risk att utveckla hjärnbrist. Ja, men det har väl aldrig någon sett en stel långdistans som är smidiga, som jättesmidiga. De har så verkligt elastiska muskler med en enorm slaglängd. Liksom, och det är, ja, de är ju väldigt lika magdansöser. Alltså inte. Nej. Det var de inte, nej. Nej. Det är som lite halvkomiskt när någon väger 50, en kar väger 58 kilo och knappt kommer ner till tårna med händerna. Ja, det är inte så bra. Nej. Det är inte optimalt. Det är inte optimal kroppsfunktion. Det är det inte. Nej, och man kan ju nästan tänka sig också sådär. Det här med löpning och så. Löpning är väl på något vis... grundat på att man måste någon flykthistoria. Ja. Ser du? Och det innebär någon form av att det finns ett stresspåslag där. Det finns... Springer gör man om man är rädd. Ja, och då kan man säga så här, då finns det ganska så säkert också någon form av kortisolpåslag också. Ja, precis. Och sen kommer det någon form av endorfin då efteråt för att dämpa den här jävla kortisolen då. Mm. Och då får känna dem en belöningsgrej. Runners high kallas det, va? Ja. Det är samma som du tatuerar till exempel. Och sånt där, va? Belöningen kommer efterifrån när du frigörs massa endorfiner. Det är samma process. Ja, det där... Jag tycker ändå var lustigt det här med att skriva infektioner och sånt där, va? Mm. Jag minner lite grann på det. Ja, det är så här låg
Det är lågintensiva infektioner eller någonting. Jag tror att många människor har det. Det visar sig att jag har är helt det. Säker på det. Jaha. Ja, visst. Du har hört mig klaga lite. Jag har lite trött. Nej, har jag aldrig hört. Nej. Det var hos läkaren i alla fall, tog blodprov. Jag hade borrelia. En mild form av det, va? Men man har det i sig. Samma, jag har en kompis. Han och problem med tänderna, så han åkte ner i Europa för att få det fixat. Innan han åkte ner där så gjorde de en jättestor läkarbesökning på honom. Då visade sig att han hade också en infektion i kroppen och haft länge. Och det är den som har käkat upp käkbenen på honom. Ja. Han trodde det var något annat. Han har busat ganska mycket i sitt liv. Ja. Men det är mycket med jävla infektioner och skit. Och det... Ja. Det ska man tänka på. De behöver ju inte nödvändigtvis vara naturligt tillkomna. Nej, det behöver de inte. Nej. Jag tror faktiskt inte alla fästingars borrelia sjukdomar är sådana här jättenaturligt tillkomna. Eller då, det som är människoskapat är ju naturligt. Eftersom människan är en del av naturen så kan man absolut säga. Så kan man säga. Men ändå. Ja. Ja, hur som har vi då presidentvalet i USA... håller ju på och vi är ju upptakten och vi kommer ju nästa vecka då så att säga hålla lite låda kring det här. Hålla hov. Ja, kan man säga. Och SVD, man kan ju säga att de går ut lite hårt. Profilerna som backar presidentkandidaterna, och då kan man väl säga, man undrar ju liksom vem står var egentligen för... Ja, nu börjar det bli tämligen klart att Kamala Harris juridiska karriär, den är väl liksom inte gränssatt eller vad vi ska kalla det för. Eller kanske rent av ett jävla bedrägeri alltihopa. Hon hade väl liksom inte, ja, hon hade varit åklagare länge, men det har inte blivit så mycket åtalat när det kom till kritan. Nej, när man bara tittar på hennes historia eller får höra om den så, ja, den är ju... Ja, eller hur? Ja, det är lite udda. Faktiskt, ja. Det måste jag säga. Och sen det, så jag såg Bruce Springsteen till exempel har gått ut och stött kamelen här för några år sedan. Ja. Ja, han drog ju några låtar augusti, stod på annat ensin. Och jag måste säga, det var det sämsta uppträdandet han har gjort i hela sitt liv. Det lät för jävligt rätt ut, så. Ja. Och jag vet inte, gör han det med flit eller är han ett nervrak nu av någon anledning? Ja, av någon anledning kanske, för Diddy och Kamala har ju partat ihop lite, och nu visar det sig att enligt uppgifter då som cirkulerar så har Kamala varit på fest då. Och festen i sig var väl en tillställning som frivol, tror jag man kan säga. Ett ord som passar till nu. Jag var ute i det här, så... Nej, jag vet ju inte heller det. Alltså. Jag vet inte. Och sen står en massa sådana här som, ja, en del håller på Trump och andra håller på, ja, Ronald Reagan höll jag på sen, men Kamala Harris i alla fall. Men om Kamala har varit på fest hos Diddy och finns på bild. Tror du om de bilderna kommer? Då blir det liv i luckan. Ja, det blir ju det. Men kanske är därför som... Ja, och Joe Biden, han hängde ut henne totalt och sa att hon var helt liksom toast, alltså. Okej, det har jag missat. Men... Jodå. Igår. Ja, men då kan man väl säga så här... Jag menar, någon har vi vägar lite för och emot. Och, ja, Michelle och... Barack, eller Michael och Barack, eller vad man ska säga. Ja, jag såg ju Michael gick ut där och pratade för mig. Ja, det där alltså. Och det är väl lika bra att överge Kamala då innan de här Diddy-bilderna dyker upp. För sen är det ju rätt så hög kletfaktor på att ha hållit på Kamala. Det blir kläggigt efter de bilderna, det är helt säkert. Så man kan väl se lite som incitamentet i det här då, det blir ju någonstans där Joe Biden tycker att det här var väl ändå ingen vidare, va?
Men då följer ju naturligtvis omedelbart en fråga, men kom han på det nu, Biden? Att hon är helt Nej. jävla duktig. Nej, det har han vetat hela tiden, men nu ska det här spelas ut. Och det, någonstans så är det ju också så här att det blir bara mindre och mindre sannolikt att alla människor är vad de ser ut att vara i det här sammanhanget. Helt klart. Så är det. Och I alla fall många utav, vad ska vi säga, ja, de syns hela tiden. ja. Och Eminem, rapparen där, han pushar ju för Kamala. Det gör han samtidigt som han ju genom åren tydligen har... Varit hos Diddy? Nja, det är som att han har ju käftat emot det en del, liksom sådär. Men man Ja, vet ju aldrig. men han har ändå varit hos Diddy. Det har han. Så är det. Ja, Och han står på faktiskt. kamelens sida och han skriker högt emot Trump. Det har han ju själv. Ja. Konstigt. Så får vi se Ja. vad det är för någonting till slut. Och han introducerade Barack Obama där, som gick upp till scenen till tonerna på Eminems Lose Yourself. Ja. Oh. Nej, jag vet inte alltså. Nej, det gör inte Nej, jag. det är Jag vet inte konstigt. mer än vad jag ser och observerar. Sen får jag dra slutsatser från det. Bill Gates och Melinda Gates är välkända för sitt engagemang för välgörenhet, men har tidigare inte tagit ställning politiskt. Bill Gates ska, enligt flera medier, ha sagt att det här valet är annorlunda. Han uppges också ha uttryckt oro över vad Donald Trumps presidentskap skulle kunna innebära. Ja. Gates skänkte 50 miljoner till dollar till kamelen. Ja. Lite i halv smyg sådär, men Ja. konstigt nog blev det ändå uppmärksammat. Men han har i alla fall flugit till Epstein Han har Islands. flugit till Epstein. Ja. Det har han. Han finns på loggarna där, flygloggarna. Ja. Och det här är en lång lista. Så det här är ett urval ändå då av SVDs redaktion. Listan på kända profiler som stödjer kandidaterna är långt mycket längre än så här. Ja. Och man klarar ut, alltså, men det blir ju ganska uppenbart för nästan alla som nämns här har figurerat i andra sammanhang som inte till någon ringa del har att göra med hållhaksbusiness. Tänker sig. Ja, eller hur? Och sen kommer då en artikel i Svenska Dagbladet idag då. Det kommer flera artiklar idag i Svenska Dagbladet och det handlar om familjen Wallenberg alltså. Och vad som har varit och jag vet inte riktigt liksom ja, vad ska man säga? Nu ska det bli maktskifte i Man alla kan fall. säga att rubriken är styrningen kommer inte att se ut som den gjort. Nej Och men gäller det i västosfären så gäller det Sverige. ja, men så är det ju. Samtidigt så måste man tänka så här också. Ska vi från en dag till en annan? Nu är det ju jättemånga som vädrar morgonluft här. Och tänker, nu kan jag bli nästa Wallenberg istället. Så är det. Och det där är inget ringa problem i det här. Är inte det här landet, nej. Nej, Överlag på hela jorden är det så. hela systemet bygger ju på att folk resonerar på det sättet. Ja, faktiskt. Och... Enes död, den andres bröd, liksom, nu har du Ja, chansen. ja, ja. Men sen kommer ju då liksom, det kommer ju en serie här nu. Det här som sagt, imperiet bygger om, man byter ledningar och nästa del då är Peter Wallenberg junior, de väger in i familjestiftelsen. Nummer tre, Marcus Wallenberg, hur de unga ska klara affären. För fjärde delen, Jakob Wallenberg, den nya strukturen som styr familjen. Del fem, ja just precis, den nya strukturen som styr familjen. Kan man ju livligt för sig. Han hade vissa synpunkter när det gällde amerikanerna och deras roll i det här. Eller synpunkter hade han, men han gjorde vad han skulle helt enkelt. Men vadå, det kommer alltså en femdelad serie om familjen Ja, Wallenberg. just det, precis. Och Okej. sjätte Och den generationen. kommer nu. Ja, jättekonstigt. Ja. Jag har ingen aning alltså. Nej, jag Det förstår enda det. som inte, jag ska säga så här, det enda som inte liksom
Det är att jag till dagens datum hade, och det hade ju det där med Wallenberg och det där första med påven och den där skiten. Mm. Mm. Men jag brukar ju få upp sådana här minnen då. Som jag nästan aldrig delar alltså. Mm. Men för de har en sån här lite larvig koppling till vad som står i tidningarna hela tiden. Okay. Det ser skitkonstigt, skitdumt ut alltså sådär, sådär. Men ja, det gör ju ingen skillnad i sak om jag tar upp det eller inte då. Men så är det i alla fall. Och ni kan ju faktiskt titta då på bloggen och sånt där. Vad som har sagts vid olika datum och olika tider. Så är det. Så det är lätt att titta efter alltså. Bara ta dagens datum och ja, leta ett givet år och se vad som står där. Ja, i SVDs serie om Sveriges främsta industridynasti berättar dagens ledare om maktskiftet och för första gången också representanter för de unga på väg in. Ja, det är lite så här udda kanske. Unga, de måste lämna fram 40-50 år nu. Ja. I alla fall något utgängt. Och ja, men det här är ju liksom, nu ska ju folk åtminstone få lite mer på fötterna vad det här handlar om, eller har handlat om. Och de har klarat sig genom kriser i 5 generationer, och man undrar varför har 5 generationer att hamna i kriser för? Vems fel var den här borsaffären egentligen? Ja, det. Några... Jag har väl sagt det förr och kan säga det igen. Ta alla namn som fanns i slutet av andra världskrigen. Många av de namnen finns kvar än idag. Bush, Rockefeller, Rothschild, Wallenberg. Vilka har det gått bäst för? Ja. Mm. Och då blir ju nästa fråga. Gick det bäst för dem för att de har haft tur då sedan dess? Eller har de haft tummen på vågen på något sätt? Jag vet inte. Ingen annan. Nej, jag vet inte heller. Och här var en liten så här, ja det var inte så roligt egentligen, men jag tar den i alla fall då. Det finns en bra historia om Wallenbergs. Vid styrelsemöte i ett familjens bolag vände sig en i den tredje generationen till sin bror. Hörru du, när far dog 1943 avgick han då ur den här styrelsen va? Jaha. Mm. Ja, som sagt, det sitter i väggarna om man säger som så. Det är ordentligt alltså. Och ofta, ja, envisa, starka och dominanta ledare. De är inga ledare. Inte den enda av dem. Ja. Nej, de är chefer. Frågan är ju alltså om, eller det är inte frågan heller, för det kommer ju med här också. Mm. Det här med, ja, Peter Wallenberg, hur var det där egentligen? Det kommer här på slutet faktiskt. Okay. Och lite anmärkningsvärt, ja, de ska samsas och sen lämna över till nya, ofta lika envisa arvtagare i en yngre generation med sina idéer om hur allt ska skötas. Tänk dig det, jag tror inte alls det ska vara alltså. Det har varit samma, men det här är lite konstigt alltså. Men i alla fall, ofta blir det stökigt, ofta faller skuggan från tidigare patriarker lång över efterföljarna, ungefär det vi skriver alltså. Nämnda bröder hamnade själva i en öppen konflikt i skarven mellan 1960 och 70-tal. Tvisten mellan Jakob och Marcus Dodde Wallenberg bidrog till en tragedi och en störning av successionen i familjen som inte var löst förrän långt in på 80-talet. Men hittills genom 5 generationer har Wallenberg-familjen ändå klarat det. Krisen har rätts ut, nya ledare visar sig vara kapabla, fått acceptans och gruppen har levt vidare och vuxit till att idag vara större och starkare än någonsin förut. Ja, och så räknar man upp då alla bolag sådär, och det är AstraZeneca, Ericsson, SCB och så vidare, så vi Atlas Copco, det här vanliga. Och riskkapitalet, Equity och sådär. Och nästa generation är 10 gånger fler alltså. Och jättemärkligt, och han Pirre där, eller Peter Wallenberg, var då ensam ledare för 4:e generationen. Och det är taget på ja, kortet där då, som täcka udden, ja. Det där är ju konstigt där. Och det som är väldigt märkligt med det här är att de har ju förberett det här alltså. Mm. I över 10 år.
Jag skulle gissa på en 30-40 år. Men... ja, men det är över 10 år. Ja, det är 30-40 år. Ja. Mm. Ja, konstigt alltså. Mm. Och successioner i Wallenbergfamiljen sker inte i att någon dör. Man ärver tillgångarna. Successioner i Wallenbergfamiljen sker inte genom liksom på det vanligaste viset alltså. Och ja, in, ja, som sagt, vi ska väl kanske inte föregripa. Och Wallenberg är inte rika, jo, ni läste rätt alltså. Han är de inte, utan det, de har liksom några 100 miljoner, men nej, det men det är inte att vara rik och hona. Nej, precis alltså. Ja. De ja. Har, alltså, den här skribenten borde lära sig lite av Rockström och lära sig använda ordet extrem. Ja, precis alltså. Extremt lika. Ja. Stadgar och styrelser så, ja, som i sig utser sina efterdöd. Ja. Men det var, du läste lite där innan, det kommer den nya generationen, lika envisa och lika så här. Men vad fan, rubriken på den här artikeln är att men det kommer inte se ut som den har gjort. Nej, men det är klart att det inte gör det, för amerikanska SEC finns med, alltså den amerikanska staten finns med här. Men de bara liksom fan och skriver, de rubriksätter och sen läser man innehållet. Jo, men det måste ju ha, de måste ju ha, människor måste ju i allmänhet ha en större grund än vad de har för att liksom. Ja. Så det är inte, det förstår jag, det är en pedagogisk grej sådär alltså. Jag förstår det väl också, ja. Jag irriterar mig på det hela tiden, det därför jag helst inte läser sånt. Nej, men nu det är folkbildning sådär. Ja. Så att det, ja, och några specifika namn som ska leda gruppen i framtiden vid familjen, alltså inte peka ut då. Nej. Och man bjuder på en del annat då, om läget just nu i successionen och gruppernas framtida styrning. Och, familjen har sedan drygt ett decennium jobbat för att förbereda nästa generation i Wallenbergfamiljen. Och om vi tar ett drygt decennium då, ja... När är det? Ett drygt decennium är max 19 år. Det tycker jag man borde kunna förstå. Men så kan man kanske säga. Ja. 19 år, ja. Ja. Det är maximum om det är. Ja, man kan säga att det bara verkar som att hela Barack Obama hamnar på rätt, om man nu ska säga rätt, men fel ändå. Ja. Jag vet inte. Och baracken alltså. Ja. Ja. Faktiskt alltså, ja. Det där är ju lite speciellt, alltså stiftelsen där, ja. Faktiskt, det finns ett dokument, The Family Constitution, som SvD inte har fått se, men som ska innehålla nedtecknade principer och värderingar för att stötta hur successionen ska skötas med mera, och som samtidigt över 18 år i fjärde och femte generationerna har skrivit under. Alltså samtliga i de här över 18 år i fjärde och femte generationen har skrivit under det. Konstigt alltså. Det verkar ju helt otroligt dumt att göra så. Ja. Oh. Mm. Faktiskt. Inte minst om man verkar utan att synas eller ha förbrågit det. Men det verkar man har på en femdelad serie. Hur blir det med det där verkandet utan att synas när man gör sånt? Det blir att synas utan att kunna verka likadant. Ja, så kan man säga. Det kommer inte bli likadant längre, nej. Nej, styrningen kommer inte se ut som den har nej. Och jag tar dem på orden. Ja. Faktiskt alltså. Ja, och det här är ju en av de längsta artiklarna. I världshistorien. Ja, faktiskt. Det var ju, ja, faktiskt. Jag undrar jag liksom vad... Och det är klart att om de här strukturerna inte ska havereras totalt då. Mm. Utan ska så att säga ha en annan styrning. Smidig övergång eller hur man ska uttrycka det. Ja, styrningen kommer inte se ut som den har gjort, så kan man säga. Det är helt säkert. Det är ju en bra sammanfattning. Mm. Så får vi se om det blir något val i det här landet om 2 år. Ja, det är med lite tveksamhet man skulle säga.
Och sen hade de en till en liten diskret historia. Så blev finansfamiljen en av Europas främsta. Och det är ju lite annat. Varför inte den främsta? Ja, det behöver man väl inte skriva. En av de främsta, även om man råkar vara främst. Det behöver man inte. Är man den främsta så är man ju uppenbarligen en av de främsta. Ja, men så kan man väl säga. Och jag vet inte om det är målfoto eller något sånt där kanske, men i alla fall svenskarna har gjort ett bildspel idag och liksom väldigt sådär ja, och om då hur historien av det här växt fram med alla bilder, alla gubbar i nät, sådär alltså. Jättekyl. Nästan lite möcket i kartestuk. Ja, över en tidslinje alltså då, sådär. Och det kommer nu. Det kommer nu, ja, precis. Samma dag som det här kommer alltså. Så det har aldrig varit så mycket Wallenberg i Svenska Dagbladet någonsin alltså. Inte på en och samma gång. Nej, nej, det har ju inte det. Och ja, lite märkligt faktiskt. Mm. Ja, nu tar vi något kortare. Saudiarabien ska vara värd för, ja... Ja, BlackRock, Goldman Sachs och Citi. Den kommer ner och hälsar på. Ja, eller hur? Mm. Ja, jag vet inte. Vad kan de ha att prata med varandra om? Sådär. Ja. Amerikanska statsobligationer kanske. Ja, kanske det. Ja, det kan du ha en poäng i. Det kan nog vara en. Ja, precis. Alltså. Ja. Mm. Den har betydelse, den detaljen. Jag tror också. Mm. Och MBS där som stannar hemma och träffa Blinken. Ja, han var inbjuden till BRICS-mötet. Och Blinken fick inte han något fint av Sverige? Mm, det fick han säkert. Men ja, men fick inte han Nordstjärneorden häromdagen? Alltså, nej, han var en av dem som fick. Grattis, Blinken! det får man ju. Grattis! Och sen kommer familjen Wallenberg liksom så, mer utförligt än, ja, än vad bokinnehållet är om dem, eller böckernas innehåll är om och de fick la Nordstjärneorden bara när de föddes hela huvudet. Ja. Nej, så är det inte naturligtvis. Ja, jag tror de har fått de ordnar de har velat ha, kort sagt. Jag tror inte det är så. Ja, men så kan man absolut säga. Har de velat ha någon så har de fått den. Det kan också hända att det har funnits sådana de inte vill ha, men de har fått den då. Svenska hederslegionen. Ja, det kan ju vara sån grej. Det behöver inte bara, så det bara vara svenska ord. Man. Ja. Jaha, och Sam är orolig för att prinsen inte är att lita på alltså. Men jag vet inte, jag ska säga så här. Nu har väl, ja. Men har man följt det här så länge och MBS? Ja, så har man följt fan, det då alltså. Vet. Det är high five med Putin. Exakt, och prinsen vet inte hur rik han är, säger Donald Trump och skrattar. Och visar ritade skyltar med vapen på grejer. Ja, det är det var roligt. Då kunde fan den prinsen hålla sig. Han vet inte hur rik han är. Nej. Han kan inte ens räkna alla sina pengar. Nej. Men det tror fan han är när statsobligationerna är oredovisade. Ja. Vad säger du? Ja, faktiskt. Faktiskt. Jag skulle fan vilja träffa honom. Ja, Zelensky, avgörande steg diskuteras med Norden. Ukraina ska diskutera avgörande steg med de nordiska länderna som kan öka trycket på Ryssland, uppger ukrainske presidenten Zelensky. Och det kan man väl... behöver man inte vara så förvånad över med sammansättningen på de övriga nyheterna. Jag kan säga, det taktar ju ganska det väl. Det passade alltså. Ju in fint i det vi har gått igenom i. Ja, eller hur? Det alltså. Ja. Ja. Ja, de förstår alla vikten av att vara beslutsamma. De inser behovet av att skapa problem för angriparna så att Ryssland förlorar sin förmåga att göra livet värre för världen, sa Zelensky i sitt kvällstal på söndagen. Zelensky ska möta de nordiska statsministrarna vid Nordiska rådets möte i Reykjavik imorgon tisdag alltså. Den ukrainske presidenten sa också i sitt tal att Ukraina i stort
förväntar sig utveckling på det diplomatiska området samt nya stödpaket i veckan. Han gav dock inga detaljer om vad eller vilka länder som kan komma med sådana nyheter. Ja, vad ska man säga, Conny? Det är ju jättemärkligt alltihopa. Ja, vi nöjer oss med att säga att det är jättemärkligt. Ja, det är jättemärkligt. Faktiskt, ja. Och ja, så det är ju då SVT tror jag som ÖB på plats vid NATOs östra flank, potential frontlinje. Och jag vet inte liksom konstigt här nu, men det här kommer ju tillbaka till det här med cornercaset alltså. Mm. Och det här är då herr Claesson då, eller ÖB då, överförlamaren. Ryssland kan ha resurser att gå till markoffensiv mot NATO redan om ett par år och Sverige står i så fall redo att skicka trupp med mycket kort varsel. Det säger överbefälhavaren Mikael Claesson under sitt första officiella utlandsbesök som ÖB i Finland. Man måste betrakta det här som en potentiell frontlinje. ÖB besöker sin finländske motsvarighet, kommendören Janne Jakkola, och mitt under en övning med Karelska brigaden där 2700 värnpliktiga deltar. Syftet är att fördjupa samarbetet, men även att lära känna områden där svenska soldater kommer att strida om Ryssland skulle angripa Finland. Det är klart att våra antaganden på olika sätt kommer att inkludera finländsk terräng, säger Mikael Claesson. Och man kan väl säga så här att Finland ligger trots allt närmare Ryssland än vad Sverige gör. Så är det. Ja. De båda ländernas försvarschefer uppger att Ryssland just nu har nästan hela sin armé uppbunden i Ukraina. Och jag vet inte om jag tror riktigt på det, men vi låter det stå oemotsagt. Jag vet inte riktigt om jag tror på att de tror på det. Nej, det kan man också säga. Det är så kan man säga. Ja. Ja. Mm. När det gäller markstyrkor på andra sidan gränsen så kan man beskriva det som ganska tomt. Merparten av de här styrkorna är idag i Ukraina. Men vi har alla hört de ryska uttalarna om att bygga upp styrkorna och strukturerna bakom gränsen, säger Jakkola. Och efter ett krigsslut i Ukraina räknar de två försvarstopparna med att Ryssland på ganska kort tid kommer att kunna bygga upp sin armé och utgöra ett invasionshot mot NATO. Och där kanske vi kommer till de här treårshistorierna. För det kommer här nämligen. Vi pratar kanske om ett par tre år innan de har byggt upp en tillräcklig förmåga, säger Mikael Claesson. Och han uppger att svensk trupp kan vara på plats i Finland inom dagar. Vi skulle kunna vara mycket snabbt på plats med delar av våra förband som vi har stående. Är det mobiliseringsförband tar det längre tid. Och vad innebär mycket snabbt? Ja, mycket snabbt i dagar, säger Mikael Claesson. Men även på egna ben så står den finländska försvarsmakten stark. På relativt kort tid kan landet mobilisera närmare 300 000 soldater, vilket kan jämföras med den svenska krigsorganisationen som ligger på 60 000 personer. Ja, eller i alla fall 40 000, men om det ska vara då på pappret. Det är ju... Men det tenderar ju till 50% fel just nu på den här papperstigen sådär så... Ja. Många papperstigrar. Ja, det är ju det alltså. När SVT besöker Karelska brigaden över beredskapsenheter bestående av särskilda värnpliktiga som står redo att rycka ut dygnet runt, bland annat pansarhaubitsen K9. Beredskapsenheterna är plutonstorlek och består av, det är alltså 48 man då ungefär. Ja, eller kanske 100 man då. Sådär. Min beredskaps. Sådär. Och ja, syftet är att vara först vid främre linjen om det sker något i gränsområdet eller kring flygfält och liknande platser, säger en av cheferna i garnisonen. Men jag vet inte, igen alltså, det här med indirekt eld och såna här grejer och överraskningsmoment och såna här grejer. Mm. Att, och om vi säger att Ryssland väljer att invadera... Du, det är inte så troligt att de skriver först ett brev och talar om det. Och ska de få någon gehör för invasionsförsöket rent operativt så ja, då lär det behöva förbekämpas helt enkelt. De skickar inte gubba först, det gör de inte. Landets åker först. Ja, så är det ju. Ja.
Och den finländske försvarschefen beskriver beredskapen som i linje med säkerhetssituationen. Ja, det tror jag också. Jag tror att det är så. Ja. Det är ingen på den nivån alltså, varken med den nuvarande militär eller överbefälhavaren i Sverige eller den finske. Men nu börjar det inte längre vara läge att ha folk så att säga, som inte sätter landets konstitution och skyddet av befolkningen främst. Så. Så ja. Mm. Mm. Ja, vår styrka att vi är en mobiliseringsarmé så vi kan anpassa beredskapen väldigt snabbt. Ja. Ja, vi ska ju, det handlar ju om att omstrukturera. Det här är ett folkbildningsprojekt. Alltså då får det bli så här. Eller måste bli så här. Det har alltid, alltid, alltid bara kunnat bli så här egentligen. Så kan man vara hur from som helst. Och ibland är man lite väl from. Alltså, jag hoppas att de kommer ta rim och reson. Ja, och ja, och liksom... Samtidigt som man är fullt medveten om att det inte är helt säkert att de faktiskt gör det. Mm, nej, men lite så alltså. Men lite så alltså. Mm. Ja. Det är lite trist alltså. Och Dr. Phil talade på det här Madison Square-mötet då. Ja, ah, jag såg det. Det var inte bara han. Det var inte nej, det var ett helt gäng alltså. Var... Även han, Giuliani var ju det här tydligen. Så... Ja, och Dr. Phil. Ja, och Dr. Phil. Mm. Hur kan han svika? Han är så populär i Sverige. Hur kan han svika oss svenskar på det här viset? Och hålla på med Donald Trump, inte klokt. Vilken jävla förälder. Ja, ja, ja. Jävla svartfot alltså. Hade han haft något hår så hade vi kunnat... Lugga honom. Ja, ja nej, men jag har sagt det förut att Dr. Phil var ju något helt annat än vad man trodde tydligen när han kom in på scenen innan man började fundera på saker och ting. Ja, faktiskt alltså. Och, han kan ju en massa saker och det visar sig på sistone det här som jag... Ja, precis alltså. Mm. Och det är förvånande egentligen. Nej. Man ställer frågor till Maria Sakkar och hon gör väl inget annat än sitter och svarar på frågor. Hon är ju rätt så slipad får man ju ge henne alltså. Och är dessutom talesman för den här talesman. Ja, faktiskt alltså. Och nu fick hon fråga om de här frysta ryska tillgångarna på 50 miljarder dollar där. Och ja, som man tänker då ge till Celleprelle. Sådär alltså. Och det här beslutet är en bedräglig plan från Bryssel för att tillägna sig andra människors egendom som EU tillsammans med USA och andra medbrottslingar utvecklade för att kompensera för sina egna utgifter för finansieringen av Kiev-regimen. Det är sant att den här gången till och med graden av cynism och principlöshet som är så vanlig i väst är helt enkelt borta från listorna. Ja, jag vet inte vad man ska säga. Det är ju liksom... Ryssland talar om vad de tycker om såna här saker och det är klargjort då, därmed alltså. Ja. Mm. Och Kiev kommer inte att göra något liknande och Bryssel förstår det här och... men fortsätter att stödja den kriminella regimen. Alltså, allt tjaff som förskingrade ryska medel kommer att leda till den slutliga förlusten av resten av förtroendet för världen i EU som handels- och ekonomisk och investeringspartner. Ja, och det kan vara själva tanken bakom det. Det skulle man kunna säga. Ja. Och till ytterligare skuldförslavning av framtida generationer ukrainare. Det kollektiva västerlandet är dock inte främmande för att råna hela länder och kontinenter. Metoderna förändras men essensen som för århundraden sedan, det förblir densamma. Ett avgörande svar från rysk sida på ännu ett försök från Europeiska unionen att få inkomster från Ryska federationens frysta tillgångar kommer inte att vänta på sig. Nej, ett avgörande svar. Ja, vad kan det vara? Mm. Ja. Och Labour, ja. Vid makten i Storbritannien. Mm. 100 specialister från... Ja, amerikansk, alltså vårdpåverkan i USA. Mm.
Och då... Det är helt okej att Labour skickar 100 specialister bort till USA för övervåldtid. Det är inte... Tänk om Putin har gjort så. Ja, men det här är, det här är lite kul sådär. Då drar hon hela det här... Ja, så här. Antingen glömde London att USA varit en självständig stat sedan 1776 och skickade sina sändebud för att utse en generalguvernör för den kungliga kolonin. Eller så är det riktigt dåligt för de amerikanska demokraterna eftersom de måste uppmana sina tidigare herrar att hjälpa till här nu, va? Ja, det finns ett annat alternativ. Staterna älskar helt enkelt när deras val störs så länge de blandar sig i andras val. En sorts valrörelse liksom. Ja, prejudikatet är inte utan intresse. Pressläckor visar att 100 partiaktivister från en annan stat kommer att kampanja för att rösta på Harris i de så kallade mest problematiska områdena för demokraterna. Swing states, North Carolina, Nevada, Pennsylvania och Virginia. Tänk att de valde just dem också sådär liksom. Mm. Ja, det kanske är Boris som vet hur man spelar för att vinna, inte vet jag. Nej. Ja, år 1773 arrangerade amerikanerna det berömda Boston Tea Party. Donald Trump använde redan dåtidens slogan "Britterna kommer". Ja, det är sant att öborna inte heller är främlingar. Detta kommer man sällan ihåg idag, men 1814 brände de ner kongressbyggnaden och Vita huset för amerikanerna. Ja. Detta man måste ändå säga att det är ju tacksamt för Sakharova. Ja, det här. Ja. Och då måste man också tänka, visste inte engelsmännen det här? Eller? Nej. Så de måste räkna ut att Sakharova skulle liksom... Nej, inte en chans. Nej. De är dumma i huvudet. Ja, det säger ju i sig inte emot så fan. Ja, detta är naturligtvis allt ett minneblott. Men under senare tid hörs anklagelser om inblandning från andra länder i amerikanska val från Washington oftare än dess egen hymn. Egentligen skulle jag vilja klargöra, är detta inte brittisk inblandning i de amerikanska valen och till och med till förmån för en viss kandidat? Nej, nu har hon missuppfattat allting alltså. Nu får hon kamma sig alltså. Ja. Om någon plötsligt vill få svar på detta, då har amerikanska journalister tagit reda på, speciellt för dig, e-postmeddelanden till Labour-medlemmarna som ska gå för att rädda det amerikanska valet. labour.kamala@gmail.com i adressen. Alltså... Men det är ju bortom pin. Vi måste hitta på nya ord när vi kommer till sådana här saker. Ja, precis alltså. Ja. Jag vet inte faktiskt. Ja, ord och lite grann vet jag. Och här har en annan då. Förra veckan i Bryssel beslutade Zelensky återigen att ställa ett ultimatum till hela världen. Antingen kommer Ukraina att ha NATO-medlemskap eller kärnvapen. Kuratorerna belägrade den ständigt utsläckta Zelensky. Och en vecka senare i Kiev gav det mig en återbetalning. Nu låter Zelenskys officiella formel för idag så här. Ukraina väljer NATO. Ja. För att inte skvallra om kärnvapen gav för dem 50 miljarder. Tja, är det inte synd? Dollar stöds redan inte av någonting och det finns papper och bläck också. 1938 skrev Winston Churchill till Lord Lloyd George och Baron Walter Guinness att man väljer mellan skam och krig. Kommer den som, om man gör det, när man väljer mellan skam och krig, kommer den som väljer skam alltid att få ett krig? Det säger att han på detta sätt förutsåg det logiska resultatet av den skamliga Münchenöverenskommelsen mellan britterna och fransmännen med Hitler. Zelensky verkar ha beslutats för att berika världshistorien med en politik som är häpnadsväckande i sin absurditet. Och om igen, flera år i rad, väljer denna blodiga showman som tagit människor som litade på honom som gisslan, alltid både skam och krig samtidigt. Ja, det är ju konstigt.
Ja. Så här med facit i hand så kan man nästan säga att vad fan, det verkar ju som han har gjort massa saker för att, vad ska man säga, för att alla andra ska kunna se hur det har varit. Ja, men lite grann nästa. Kanske. Ja. Va? Det är väldigt mycket historiska återkopplingar hela tiden till det som ja, men jag har hänt på senaste åren. Ja, han lägger ju upp straffsparkar hela tiden. Alltså. Ja, det är smash och straff på ja. Utan målvakt dessutom. Ja, och så hittar de ett hål i marken där vid Ylja-Novsk-regionen. Ja, det gör det. Det där var lite konstigt. Okay. Undrar om det kan det vara någon sån här energigrej kanske, jag vet inte. Sådär. Samtidigt så är naturen är konstig och det finns massa slutkål och grejer. Det finns massa skumma saker som jag har inte tittat på eller läst överhuvudtaget. Ja. Vad det? Ja, de hade ju tur med vädret i alla fall. Det var ju en massa sådana här batterier eller solcellspaneler som blev träffade av hagel. En hagelstorm där. Det är mindre bra för solpanelerna. Ja, det blev bara skitkor av allting och allting blev jätteförgiftat. Ja. Och då fanns det miljöfarliga grejer inom ja, här. Det är klart. Ja. Och sen är det en amerikan som har som ryssarna har räddat där och han söker politisk asyl i och ryskt medborgarskap. Han är riktigt svartfot alltså. Jävla dumt alltså. Ja. Ja, och Washington Examiner har en konstig bild på Joe Biden, Kamala Harris och inget säger, inget. Det underlyst på torslinjet, kamelen och valsen. Ja. Och så står det The Moral Vacuum. Moraliska vakuumet, att det kan man. Ja. Och i Ukraina har man då hittills i år registrerat 1808 såna här vad ska man säga språkbrott. Ja, språkbrott kan man säga. Vissa språk är förbjudna. Behöver jag förklara för någon hur jävla korkat och sinnessjukt sånt är så tänker jag inte ens försöka för då är de fan kapabla att förstå det helt enkelt. Nej, så kan man säga. Ja. Men det är liksom det är fyrtornet, fyrboken för demokrati för västlandet. De försvarar det där borta genom att förbjuda olika språk. Ja. Det är så det jävla hjärndött som man orkar ju knappt. Nej, det men det gör man ändå. Ja, men du, den här Pedro Sanchez som, jag fattar inte liksom, han åker liksom på roadshow med i Indien. Med Indien med Modi där, ja. Ja, det är konstigt. Jag måste känna, han kom in lite från vänster här, jag var inte alls beredd på den. Så. Nej. Fan, Indien med fan. Ja. Och ryska utrikesministern, han säger om Lavrov alltså. Säger om Ukraina går med i NATO så kommer antingen Ukraina försvinna eller NATO försvinna. Ja, eller bägge två. Ja. Det är väl inte helt omöjligt det heller, faktiskt. Nej. Konstigt. Då visar det sig då att jag tror man ska lyssna på honom helt enkelt. Ja, jag tror det också. Och om han säger att han förutsätter att den svenska regeringen kommer medverka till det här och efter senare sagt att vi kommer att fortsätta att investera i kritisk infrastruktur och såna här grejer. Ja, det handlar ju om alltså, antingen vill då de säkra jobben här, det kan man inte fatta i för sig. De vill nog ha så lite kaos som möjligt. Men typ, ja stort, exakt. Inte bara sina randstater utan faktiskt hela världen. Jag har mer och mer intrycket på ryssarna.
Nej, men jag skulle kunna tänka mig, eller skulle vilja påstå, om man tar med BRICS-länderna till exempel, så det finns ju en ganska så stor överrepresentation bland länder inom BRICS som så att säga har i en eller annan omfattning blivit utsatt av exploatering. Mm. Ja, och den exploateringen har ju i alla fall inte den är i alla fall inte helt utan svenska inslag, om vi säger som så då. Och kan i vissa fall ändå vara rätt påtaglig. Ja, Indien är ju ett sånt land till exempel där det är flest anställda i Indien som hos av Ericsson där alltså. Ja, det har varit så i allvar. Jag vet inte om fortfarande ligger så, men ett tag var det så ganska länge. Då hade de flesta anställda i Indien. Ja. Brasilien, det är ju kungafamiljen är där, så det behöver inte ens gå in på vad fan det är för någonting alltså. Lite så i EU faktiskt. Sweden abroad, allt det här. Det är ju liksom investorkartan rakt av. Och så lite barnfonder och grejer. Och Kina då. Behöver vi inte kanske utveckla närmare. Jag tror att det här faktiskt borde inte behövas. Och Sydafrika behöver vi inte heller prata så mycket om. Palmeduttar och... Ja, visst. Å andra sidan, när du säger Brasilien, så vi kan lika väl ta hela Sydamerika med en gång. Och sagt det förr, så här, det ser ut som en jävla investorfilial. Jag skulle säga att om man tittar på BRICS då, liksom, så där exploateringshalten eller graden eller omfattningen eller vilket du vill välja att kalla det för, så verkar det ju vara som att själva stommen i BRICS. Skulle inte det... Jag vet ju inte, alltså, men det känns ju någonstans som... Själva stommen känns utgöras av en ovilja mot att bli utnyttjad och exploaterad. Ja, och alla de har blivit rätt kraftigt utnyttjade av samma för globalistiska företagsintressen. Och det vet du? Nej. Jag tror faktiskt alla dessa länder känner namnet på den familjen. Ja, men det tror jag också faktiskt. Jag skulle inte förvåna mig det minsta. Nej, inte ändå. Nej. Ja, sjövälde eller landvälde rökstenen där. Ja, fast det gick fan inte. Den har faktiskt sett det då, att jag har lagt upp den. Men jag gick ut på länken och där var kolsvart. Den var borttagen på grund av copyright. Ja. Men annars, han lär säkert göra en ny version. Så den kom. Ja. Det tror jag. Och som sagt, BlackRock, Goldman Sachs och Citibank. Ja, i Riyadh den här veckan. Och Trumps jättemöte sågas som nazisterna. Ja, det vet jag inte vad jag ska säga. Jag tycker att... Ja, alltså när det till och med står då under rubriken där så liksom bröt det sig. Precis som 1939. Ja. Precis. Vi har redan orerat under det. Ja. Och jag såg det redan i början. Trump och de hade ingen aning om det. Nej. Om det är 39 på Madison Square, inte en susning. Nej. Och tänk att alldeles innan det här hände så börjar de kalla för hit. Ja, vad konstigt. Det är så slumpigt som man svimmar. Ja. Faktiskt. Jaha, och Edward Snowden, ja. Gamle snöflingan. Talar ut. Och det är viktigt med Trump Truth alltså. Det kan nog vara i för sig. Ja, det är ju ingenting med det. Men han var ju liksom en sån här... Ja, men det var ju lite sån här piratpartister och alla möjliga. Det var ju lite mer alltså så här snowflake-grejer förr alltså. Ja. Det är klart. Ja, och vad ska vi säga, det går ju om vartannat. Där har du skrivit en till här alltså, med då vår nuvarande statsminister, hur det vill säga, men ja, men det är, jag tycker fortfarande det är något till när statsministern står i tv och pratar om den formella staten och vad som inte ingår i det här, och det är finanssektor, det är försvarsindustri, det är telekom, jag vet inte vad jag ska säga. Nej. Faktiskt. Nej, det är inte så lätt att bara säga sådär alltså. Ja, så börjar han dansa. För säkerhets skull så fick han ju fan in till Axel Oxenstierna också. Vår kära barnhandlare. Ja, visst alltså. Axel Oxenstierna. Ja, visst. Han såg det. Donald Trump
dansare till Village People. Och det innebär ju då att man har ju på något vis slagit om det här. Man börjar skäla över demokraterna. Och de som står fortfarande och hejar, det är ju det gamla vanliga gänget då. Och egentligen så är det blir ju kletigt nu det här alltså. Och ja, så man måste det egentligen, det går inte ut på att vinna det här valet på det sättet. Det går ut på att ena folk så mycket som möjligt. Ja, precis. Och enade runt en problem. Och då måste ju det så att säga, det är klart att de Kamala har blivit gruppgängad då på något party där, så ja. Ja. Mm. Det är ju vad det är liksom. Ja, trist om det är så jävla illa liksom. Ja. Ja. Eller jo. Ja, jag vet. Jo, det är det ju. Samtidigt så är ju folks sexuella liv, så det är väl upp till dem. Det har ingen annan att göra med sig igen, och så länge ingen har tvingar och så, va. Det är ju bara det. Jo, men ja. man kan väl säga så här själva. Jo, men om jag får fortsätta här liksom, ja, så. Naturligtvis är moral viktigt. Det är ju inte det att de kanske är knullar och konstiga sexböjelser och sånt där. Så länge de inte skadar någon annan så är det inga problem. Mm. Problemet är att de döljer det. Ja, så är det ju också. Det är hela tiden. Mm. Det är döljande, det är ljugande hela tiden. Vad menar, ljuger de om en sak, vad fan kan de ljuga om annat då? Mm. För ljuga kan de uppenbarligen så. Ja. Ja, det där det har ju vänt nu då, så börjar man sopa ihop det här, och det kommer bli förmodligen rätt kletigt på slutet av den anledningen att folk ska vända den där ryggen alltså. Det kommer att svida. Det kommer att göra, det kommer att göra. Skåper och svider. Ja, faktiskt. Och kristet parti vill stoppa Eurovision i Schweiz. Satanism alltså. Ja, det är ju konstigt. Ja. Mm. Neutrala Schweiz. Med sin orimligt stora banksektor. Ja. Eller oproportionerligt, kan man säga. Falkengren, ja. Internationella investeringar. På uppdrag av SE-banken. Jo. Ja, redan då alltså. Ja, det är ju ändå tåg sedan nu. Ja, men har man ju har man planerat för efterträdandet trots att man inte har uppnått högre ålder än de här herrarna har gjort då. Men man har planerat för att nu ska det inte vara samma styrning som tidigare. Det har man planerat för i 10 år alltså. Ja, vad kan det här vara egentligen, tror du, Conny? Jag vet, jag har ingen aning. Nej. Det är ju krångligt det där när det inte liksom. Men det verkar ju vara något i alla fall. Det känns ju som att det skulle kunna finnas någon form av planering. När de säger att de har planerat för en helt annan styrning till över 10 år. Sedan över 10 år tillbaka i tiden. Ja, men det är väl konstigt. Ja. Ja, Europa är ju en ganska liten ekonomi. Och klart det är med de främsta finansfamiljerna. Ja, en jätteliten ekonomi. Ja, nu tänkte jag. Ja. Jag läste innan. Det var Ja. Och sen kommer det jättekonstigt här med liksom. Demokraterna satsar mycket tid och pengar på att förklara för väljarna vilken depraverad figur Donald Trump är. Och nu ser det ut som att han var på väg att kosta dem valet, skriver Tom Nichols i en analys i The Atlantic. Det verkar vara en riktig skitpublikation alltså. Ja. Och många republikanska kärnväljare har nämligen inga alls problem med att Trump uppfattas som osympatisk eller farlig. Tvärtom. De vill att Trump ska vara skrämmande och obehaglig så att hans omval blir en fulländad social hämnd för dem. Ja, vad ska man säga? Vilken analys. Man kan säga, det här är, nu måste vi vara på botten. Den har patetiskt tunnan, eller? Ja. Ja. En annan sak man skulle kunna säga är att, hur ska vi se, väljarna vill att Trump är obehaglig. Ja. Då vill jag sjunga en liten låt faktiskt. Nu ska vi vara snälla. Ja.
Ja, det finns en ganska stor risk att marginalväljarsympatisökning kommenterar jag det här som. Alltså, Så kan man absolut säga. Ja, det kan man göra. Det är kul med svenska språket. Man kan göra ett ord bara som ja, men, eller beskriver en del situation. Ja, det finns ja. Inte det där ordet. Det finns inte. Det finns inget jo, sånt. Det gör det. Jag har just tittat på det. Och alla ord är påhittade. Vad fan är det? Ja. Mm. Det var den berömda norbergianskan föddes. Ja, jag var ju smittad då, så jag fick det på Xen i helgen här nu. Jag kallar någon för medieveten då liksom. Det ordet har du hittat på! Ja, det var jag. Det var ju skoj att du förstod det i alla fall. Ja, här kommer något coolt då, i alla fall. Ironiernas ironi faktiskt. Ups, svarade det så här. USAs Janet Yellen och 7 andra finansministrar har skickat ett brev till Israels premiärminister Netanyahu där de varnar för att hans finansminister Bezalel Smotrich kan vara på väg och orsaka den palestinska ekonomins kollaps, skriver Axios som läst brevet. Smotrich har till den 31 oktober på sig att förlänga avtalet om finansiella transaktioner mellan banker i Israel och på Västbanken. Gör han inte det kan det palestinska bankväsendet haverera då. USA och många allierade är oroade att Smotrich inte kommer att skriva på förlängningen och att en bankkollaps kan få följdverkningar som palestinska myndighetens fall och en säkerhetskris på Västbanken. Tänk om du drar med sig annat då? Det kan ju vara så att någon har ställt upp det här. Ja. Nej, det men, tror inte. Nej, klicka inte så där mycket. Mm-hmm. Det hörs som fan här alltså. Ja, det kan jag tro. Mikrofonen står alldeles jämte. Ja. Smotrich är en av de mest högerextrema politiker som någonsin suttit i en israelisk regering, tänka sig, hörru. Ja. Just nu. Just nu, ja. Det känns ju liksom som han är ditsatt för det där, va? Ja. Och om det nu är så att han är ditsatt, då känns det ju som att just den här effekten, alltså det kan ju dra med sig annat, man vet ju inte. Nej, det har inte förrän det har hänt. Nej. Faktiskt alltså. Mm. Israel på väg att orsaka palestinsk bankkollaps. Bankkollapser, det gillar man inte på BIS alltså, det tycker man inte om. Nej. Och vem skapade BIS? Här är Wallenberg i alla fall. Så det. Och Israel, ja. Ja, det är samma gäng. Det är tre länder med oändlig skuld. Ja, mm. Nej, men det är ju många så att det blir ju samma gäng hela tiden. Om igen. Konstigt nog. Ja, konstigt nog, ja. Mm. Ja, och wokeness is divisive. Divisive, ja. Hateful, ja, precis. Dividerande. Ja. Söndrande. Splittrande. Mm. Ja. Och ja, det verkar som att folk tar på sig det där för att vara liksom snälla. Det är lite grann som Torsten och Tin sa, tyckte jag. Mm. Faktiskt. Falska solidaritetens ansvarare. Mm. Ja. Faktiskt. Och Frankrike och Tyskland blir Europas sjuka patienter. Ja. Mm. Och då är vi nere på Osmanska riket igen. För det var den första som kallades för det. Mm. Och sen har det varit några utan. Och det är Storbritannien och Irland i mer modern tid. Ja. Och just nu då så är det ju då Tyskland och Frankrike. Ja. Men det har ingenting med något valutafinansiellt system att göra det här. Nej. Har aldrig haft. Ja. Och i handelskriget som de fattiga européerna gick in i när Washington visslade, tog det inte så lång tid för EU att slå till, för EU att få tillbaka på fingrarna från Kina. Så. Kinesiska myndigheter har infört nya tullar på lyxprodukter från normala länder. Då, normala länder, ja. Och på så sätt får de ledande företags aktiekurser att falla. Ja, det är konstigt.
Det här betyder att vi är klara med måndag, alltså dagens inlägg. Nu är det bara söndag och lördag kvar. Ja. Bara en liten notis. Ja. Det blir inga eftergifter och utbyten angående Ukraina, säger Vladimir Putin. Nej. Och enligt presidenten borde varje resultat vara till förmån för Ryssland. Och, ja. Det tror jag han tycker. Ja. Ryssland är redo att söka rimliga kompromisser för att lösa den ukrainska krisen. Ryska intressen måste respekteras i alla avtal. Ja, de väpnade styrkorna i Ryssland avancerar längs hela linjen. I riktning mot Cherson är linjen stabil, men även där är alla framsteg till förmån för den ryska armén. Västerländsk retorik om situationen i Ukraina har förändrats. De har börjat realistiskt bedöma situationen. Ja. Vad på tiden? Ja, jag vet inte. Det tror jag i för sig många har gjort redan från start. Sådär, men de hade ett annat slutmål än det som har uppgetts så framtid. Ja. Och när det gäller BlackRock så vet jag inte det med Larry Fink och det här. Det är ju som sagt... Det är en skapad kuliss för det här också. Så är det. Mm. Och det är en kuliss som ska användas och exponera någonting, så är det också. Mm, mm, mm. Helt klart. Ja. Och jag menar, det går inte att komma från de här senaste åren. Så BlackRock och en del andra sådana finansinstitut, de har ju nästan blivit... Ja, de är mer allmänt kända nu. Om nu har de varit någonsin tidigare. Mm. Och Kim Jong-un tycker inte det är olor... Eller det är inte olagligt att skicka nordkoreanska soldater till Ryssland. Nej, det är ju inte. Nej. Det kan inte vara olagligt att skicka soldater till ett land som säger att du får skicka hit dem till mig. Ja. Sluta äta upp sladden, kattjäveln. Mm. Ja, och ja, Indonesien meddelar att sin avsikt att gå med i BRICS. Mm. Sådär. Faktiskt. Och... Undrar vilket land som blir sist då går med i det där. Ja, vilket kan det bli? Ja, vi får se. Ja. BRICS kommer i alla fall överleva längre än många av de institutioner som finns för tillfället. Det är jag helt övertygad. Ja, faktiskt. Och det är väldigt sådär alltså... Nu är det vad det är helt enkelt. Mm. Och det står där det står. Och strukturen är vad den är och har den funktion den har alltså. Och skuldmättnaden är nog fan drogen till vägs ände nu när USA har 36 triljoner. Mm. Det har ju gått något fruktansvärt fort de senaste 2 åren. Ja. Och så är det ju med exponentiell tillväxt. Det går jävligt fort i slutet innan det stannar. Mm. Och i Georgien så har man haft val igår och det har varit valfusk och såna här grejer. Men jag är inte så säker på att det där är... Ja, det är ju ett land som... Det finns de som tycker att det är ett land gjort för såna här färgrevolutioner. Mm. Det är en randstat som någon sa. Ja, ja, precis. Så det är ju som det är. Så kan man säga. Mm. Men jag tror faktiskt att ryssarna och georgierna är ganska kontanta med varandra. Ja. Och vi påminner oss om att Socialdemokraternas tunge man i Västernorrland, Peder Björk, befinner sig i landet som valobservatör. Då, när han inte sparkar hon... Backlund Arab, eller vad hon heter. Ja, just det. Ja. Mm. Och han är där faktiskt ihop med någon ukrainsk politiker som också är där i Georgien som valobservatör. Och man liksom, jaha, okej. Okay. Ja. Och de är helt neutrala naturligtvis. Mm. Mm. Ja. Ja. Och Tyskland och Frankrike krånglar till EU-planen och komma runt Orbans Ukraina-veto. Ja, alltså det där är ju lite roligt. Då. Orban har ju blockerat en massa EU-pengar. Då tyckte EU, ja men nu har vi en annan liten fond här så får folk lägga pengar frivilligt. Då. Mm, det var ingen som vill. Så de fick lägga ner. Alltså, man blir så... Alltså...
Ja, hur tydligt ska det behöva bli är väl frågan, va? Ja, lite grann är det väl det frågan. Lite åt det hållet. Förvånande tydligt. Måste Ja, det men så faktiskt. Ja. Häpnadsväckande tydligt måste det bli tydligen. Ja. Ja, faktiskt. Något som är lite tydligt är faktiskt att jag är lite pinkig nu då. Ja, lycka till, hälsa. Ja, jag gör det. Ja, bra. Pump och läns. Ja, och ukrainska flyktingar vräkta från socialinrättningarna, men allmänna bostäder då i Frankrike då. Det där, och det är brist på integration, alltså, och nu blir de mer eller mindre uppmanade att åka hem. Vad kan det där sluta med? Jag vet inte. Jättekonstigt alltså. Ja, konstigt. Och ja, ryska hackare där. Times Square. Man blir lite matt nästan ibland. Och ja, FN, sin nuvarande form och tappning. Jag vet inte. Faktiskt. Och Schengenzonen, är det någonting med det här EU egentligen som... Man har inte mycket av dem, va? Nej, det är lite grann sådär alltså. Faktiskt. Ja, Rheinmetallfabriken där i Ukraina. Medvedev säger att det tyska företaget Rheinmetall lanserar den första av fyra militära fabriker i Ukraina. Som tidigare utlovat ser vi fram emot det festliga ryska fyrverkeriet precis vid fabriken. Och ja. Ja. Och Glenn Greenwald där, amerikanerna har ingen funktionell president och har inte haft någon på månader och ja, syns knappt och det spelar nog ingen roll heller därför att det finns en permanent ja, maskin där som inte är vald helt enkelt. Jag vet inte. Konstigt alltså alltihopa. Och man har redan hittat 2500 röster falska i Pennsylvania. Och att man har valröstat eller så att säga poströstat så mycket nu. Nu är det ju så många som har röstat så nu går det inte att fylla på med hur mycket fuskgrejer som helst alltså. Nej, hur många nu, man kan inte göra hur många valsedlar som helst. Nej, och det går ju liksom inte. Röstlängderna ser ju ut i alla fall som de. Du kan inte komma liksom. Det bor 90 miljoner mer människor här nu än vad du gjort tidigare helt plötsligt. Jaha. Sen igår. Ja, jag vet inte. Ja, nej, men det är ju som de, det är en slogan man kör där borta. Too big to rig. Ja, Det är det precis. de har satsat på. De verkar ha lyckats ganska bra. Precis. Så. Och det ryssvänliga partiet Georgisk Dröm har vunnit parlamentsvalet i Georgien, så ska vi säga också. 54,2% av rösterna, men det här är ju, det är ju diskussioner. Det har redan börjat, ja, vad ska man säga, Sverige, men jag vet inte riktigt vad man ska. Nej, det får man väl bara se hur det utvecklas, om de får igång något. Någon kalabalik på gatorna eller inte där. Lite så va. Kvinnors liv står på spel, påstår Michelle Obama då. I en Trump-varning alltså. Ja, jag vet inte. Ja, nej, jag vet inte heller kvinnor. Vilka liv är det som inte räknas då? Jag måste hålla Det på det. vet inte jag. Faktiskt. Konstigt. Och Sverige är inte världsledande på innovation. Siffrorna ljuger. Men de kanske är bra på industrispionage. Det är inte omöjligt, inte minst om man har lite koll på informationsvägarna. Då skulle man kunna bli bra på det. Skulle man kunna. Ja. Ja, hur är du? Och har någon kombination av 10 Days of Darkness där med Donald Trump på bild och sen var det den där Rogan-intervjun också. Den var lång och lyssningsvärd. Ja, det var den ju faktiskt.
Ja. Det går ju om och om. Backlund Arab där tar över som chef på kardiologen. Det var hennes snubbe alltså. Nej. Och redan där var ju de helt säkra på att som par då, ja, så kunde de skilja på privatliv och jobb alltså. Ja, det var inga problem för dem. De är ju trots allt svenskar och neutrala. Vad fan tror du? Upplysta och medvetna och moraliskt rättfärdiga. Ja. Ja, nej, alltså jag, det är lite svårt så där. Och en dag så kommer Vladimir Putin berätta för er vad vi pratar om, sa Donald Trump i en intervju med Joe Rogan. Mm. Ja. Och jag tror, säger han så, tror jag faktiskt. Det tror jag också på. Ja. Och det var ju en förjävla röd oktober där alltså. Ja, den är inte slut än, det är några dagar på. Precis. Och vet du vad, jag tror de kan bli ganska intensiva. Ja, men det tror jag nog. Ja. Ja, faktiskt. Så kan det nog vara. Och Victoria Nulands man då, eller vad man ska kalla honom för, Robert Kagan då. Han slutar på Washington Post eftersom Bezos då, ja, konstigt alltså, valde att inte stötta kamelen. Ja, men han har väl lite att tänka på där. Och om vi nu säger att ni gemensamma nämnare så himla många andra sammanhang, inklusive Svenska Dagbladet idag då. Mm. Han cirkulerar runt Investor, så kan man väl säga så här, när varken Robert Kagan eller Jeff Bezos är obekanta med den sfären. Är det inte? Mm. Anders Åsnelund vet vem Robert Kagan är, alldeles säkert. Alltså Carl Bildt också. Han vet vem Kagan är. Han vet vem Wallenberg är. Och Erik Thyselius i Svenska Dagbladet tycker att därför borde vi bry oss mindre om FN. Ja. Ja, jag vet inte. Och den ryska ambassadören byts ut nu. Men vänta, vi borde bry oss mindre FN för att Guterres är på BRICS-mötet och säger att det var himla bra. Ja. Är det vad han menar, Erik? Ja. Okej. Okay. Ja, men det är bra. Då förstår jag Erik då. Jag håller inte med han lite samma en gång. Nej. Ja, konstigt alltså. De här ryska ambassadörerna. Mm. Mm. Ja, den var oväntat för dig. Men han har ändå varit i Sverige nu i 40 år nästan. Mm. Och nu byter de ut han. Ja, nu byter de ut. Jag tror inte de byter ut han för att han har gjort ett dåligt jobb. Det gör jag faktiskt inte. Men jag tror han är färdig med det jobbet. Jag tror han är ganska färdig med det han har tänkt. Dessutom, fan, han är ju ändå 70 bast tydligen. Mm. Och då kanske du hänger ihop med något, det här med att Investors styrning måste... Kanske det är du. Kanske det, jag vet ju inte. Det kan ju vara en slump att det kommer samtidigt i tiden. Ja, ja. Ja, det kan ju vara så, jag vet inte. Nej, det gör det inte. Och sen var det ju det där liksom nya undantagslagar där och som har dras igenom nu då i USA. Ja, det behöver jag med. Det är fan känsligt det här med undantagslagar och militära insatser i civilsamhällena. Fast nu ska ju då på utökade befogenheter, alltså den reguljära militären, att verka mot den inhemska befolkningen. Men det får man nog anse bero på att det har varit rätt så frikostig import med människor utifrån då. Så att det kan nog behövas så. Rent generellt för min del så jag har aldrig varit förtjust i militären på det sättet och sådär. Men jag ser ju också behovet av det. Ja. Det vad fan ska man göra? Mm. Ja, men det är inget snack om saken att de är invaderade. Nu vet inte jag mycket som är sant som man läser. Men den bilden vi får av immigrationen i USA. Vill man kalla det för en invasion så behöver man inte. Men jag gör det. Ja. Faktiskt. Mm. Mm. Och blir man invaderad så, men det är väl det man har militärer till. Ja. Det tror jag nog.
Nej, tror jag också. Faktiskt. Tricket är väl liksom då när det går så långt så du måste använda militären. Tricket är ju när militären har klart av det och sådär. Då tricket är ju det som kommer efter här, va? Mm. Jaha, och ABB vill inte satsa mer pengar i Northvolt. Ja. Eller så får han återlägga den i. Ja, men du, det här trummandet alltså, det tror jag det kommer bli liv om. Nej, det tror inte jag. Nej. Nej. Ja, ja, vi får se. Och, ja. Ja, men alltså ska jag hålla på med det här? Jag måste ha mikrofon, jag måste ju kunna scrolla, eller? Ja, det är nog så. Det blir lätt. Har du ingen mouse? Nej, den har gjort mål och pajat händerna på den. Jaha. Ja, ja. Det var i alla fall ett drama som utspelade sig i det tysta som ledde till att Lina Backlund Arab lämnade politiken alltså. Riksdagsmannen Peder Björk och kommunalrådet Stefan Dahlén tillhörde de gästopp som höll i yxan där. Och han är Björk i Georgien. Ja. Jag vet inte. Och med det har vi väl kommit varvet då ungefär. Uh-huh. Vi behöver ju inte bli så bra. Man kan säga att du skummar över helgen himla fort. Ja, alltså visst. Med det. Nej, det är sagt så kan det är samma sak som går om. Ja. Mm, vi kan ju säga då att Jeff Bezos. Men han sitter ihop med Amazon Web Services. Och ganska hårt i hans alltså så. Eller det är väl inte hans det heller då antar jag. Nej, nej, för de kan inte klara sig inte utan nätet alltså. Mm. Och samarbetet med Ericsson är ju beskrivet på Amazons hemsida så det finns inget att säga om. Det finns ingenting att säga om vem det är som bestämmer i det här och det har nog varit bestämt sedan väldigt väldigt länge alltså. Mm. Ja, och det här har varit väldigt väldigt planerat. Det är inte bara tronskiftet nu utan det är ju så här planerat sedan innan och sjukt internet som är då en grundläggande del för att det ska kunna bli fram. Det är helt säkert. Faktiskt. Enda frågan som är lite osäker är hur länge har Wallenberg varit med på det här? Jag gissar på 2, 3, kanske 4. Det så. Ja, jag har sagt det någon gång förut, tror jag, att den här generationen som sitter nu då. Nej, men de har inte liksom, det jag tror inte. De har inte gjort annat än övervakat nedmonteringen av det här. Nej. Jag får mer och mer den uppfattningen faktiskt ja. Mm. Och det är ju smart gjort av dem i så fall fördela deras enda väg ur det här. Precis. Så är det ju. Och det kommer inte bli samma styrning på den delen av den svenska ekonomin. Men för att det här ska gå att förändra så måste BRICS stå stabilt. Först och sen så måste man plocka ut lite fler dåliga saker i det här. Och sen kommer det amerikanska systemet att få fota om sig i det här. Och det handlar om att få bort Federal Reserve som jag alltid har kallat för en tryckventil i det här. Alltså, det är därför Svenska Handelsbanken får 63 miljoner eller miljarder av Fed då 2008. Så här, ja, kreditfacilitet extra liksom. Mm. Ja, det här har ju liksom och som sagt, det här bygger bakåt på då införandet av regleringsbanken och så vidare. Och alla de här grejerna som vi chattar om i den meningen, det är ju ingenting som resten av världen överhuvudtaget känner till finns liksom. Så är det, tyvärr. Det går inte liksom... Ja. Nej, men man får som svensk liksom vara lite, inte bara sitta av, det fattar vi liksom. Nej, men vad gör vi för att få liksom? Ja, ja, exakt. Ja, det är jättebra om du fattar, vad ska du göra med det här fattandet då? Ja. Det är det som är hela frågan. Men det börjar väl bli lite sådär, det är klart att nu måste man snart börja för att begripa att det har funnits en planering. Det finns en
ett koordinerat samarbete över tid och sådär. Det här ska spela ut sig, sen ska det där hända, sen ska något annat hända. Och sen ska det bli synergieffekter av de där olika. Ja. Faktiskt. Det är speciellt alltså. Men de här, nu är det väl 10 dagar då? Eller ja, nu är det 9 dagar. Men, 8 till och med, ja. Ja, om du räknar valdagen som dag 0. Ja. Men jag skulle säga att nu är ju så att säga risken för falsk flaggor är ju ganska så påtaglig, och det ligger båtar och dräller. Den har varit mindre. Ja, det ligger båtar och dräller lite här och var utanför Engelska kanalen och i Gävle och i Göteborg, och det finns ingen, alltså ja, Gävle är Gävle och Göteborg är Göteborg, och saknar inga kopplingar till den djupa staten historiskt. Det har med skogsindustri, det har med pappersmassa att göra, det har med ja, sjöfart att göra. Ja, ja, och Gävle hamn har ju till och med fått tull numera. Jajamän, och det var bland annat på tiden. Det får, ja, det kan man ju säga. Ja. Ja, men jag skiter ju i det. Jag har ju slutat segla för det. Ja. För de har ju mycket tull de vill. Ja, men precis. Ja. Nej, men det verkar ju som att det verkar riggat för något, på något vis alltså. Kraftigt. Och ja. Spännande tider alltså. Hugo Stenbeck, Jan Stenbeck. Ja, Herrgårdsallén i Bomhus. Kryger. Konkursen. Stenbeck, Wallenberg. Kungliga kommissionen. Det är samma. Det har aldrig varit något annat. Nej. Eller aldrig köttsam, men det är inte på jävligt länge. Nej, som princip har det ju aldrig varit något annat. Det har ju aldrig varit. Ja, nej, så är det. Egenhyttan har fan styrt. Ja, det har alltid varit så. Alltså. Det har aldrig varit något. Det ska man vara lite tacksam för. På sätt. Ja, ja, men så alltså. Och om man nu drar det lite vidare så här utåt, så kan man ju säga så här, när X22 börjar tjata om att vi måste utbilda våra barn för att förstå att det här systemet inte är ekonomiskt hållbart. Och de ska utbilda sina barn i att det här systemet är ingenting man ska tillbaka till. Det leder bara till krig och elände alltså. Om vi nu bygger ett samhälle som roterar runt ekonomi och ekonomin är beroende av pengarna, då är ju helt, jag har sagt det förr, kan säga det, det är helt makalöst att inte människor kan tala om hur dessa pengar skapas och vilka intressen de sätts i cirkulation. Det är så jävla, jag blir helt stum. Ja, men lite så va? Helt otroligt. Och det är gott, jag har inte lyssnat på 22 än idag, men det är ju jävla gott att höra att de börjar dra åt det. Ja. Ja, men det där ska du veta innan du börjar i skolan egentligen. Eftersom det är så centralt i samhällskonstruktionen. Ja, men eller hur? Ja, visst. Ja. Och då kan man ju tänka sig, om det är så här centralt som vi påstår då i samhällskonstruktionen, då kan man ju tänka sig varför diskursen eller så att säga narrativet ser ut som det gör. Och hur mycket tid och energi de har lagt på att se till att vi inte är intresserade av de här grejerna. Mm. Och när man väl har förstått också att det är så, men någon luras ju. Ja, någon ljuger. Någon ljuger, någon luras. Och när det gäller igen då, det mest centrala i hela jävla samhällsbygget, när någon ljuger om det, då får man faktiskt lägga lite tid upp. Men så. Det måste man ju. Ja. Ja, kära vänner, den här veckan är igång och ja, det blir spännande tider. Vi återkommer på onsdag och sen kommer jag vara själv på fredag igen. Mm. Sådär. Till mångas glädje. Det var de som inte gillar knattret. Vilka? Du menar det här? Ja, det där. Ja, knattermarodören är i farten. Ja, ja. Nej, men jag har fan fått jävla problem med högerpipningar. Jaha. På grund av musen. Du kan ju köpa en sån här tumstyrd.
grejen, jag gjorde en annan grej för några år. Det blev en grej ändå, så gick det ut i fingret och sen gick det fort som fan. Nu är jag tatuerad i rasisten så där. Det var lite besvär. Jag har fått hållit lite glatt. Ja. Det går över. Jag vill säga, jag bara checka antibiotika här också mot borreliainfektionen nu, så det kanske... Se där. Ja, du är på gång alltså. Jag är på gång, vet du. Nu jävlar. Nu jävlar. Det är bra, Conny. Det är bra. Ja, kära vänner, vi får framföra vårt varmaste tack. Och som sagt, det är bara att bita ihop och stå på. Det är inget annat som kommer att räknas. Inga benor så, och bud. Nej, men så är det. Och vi hörs som sagt senast på onsdag. Och sen får vi tillönska er en fantastiskt trevlig måndag. Det gör vi. Simma långt.